tror jag hör något gött ljud där borta. Nu ska vi se om det finns något där. Oh no! Spring, börja springa, börja springa. Så, tack. Nej, men, vet du vad? Hallå? Har du lite svårt i livet? Jag vet exakt vad som sker på dig. iPhone. Senaste iPhone 11 Pro. iPhone. Den har hela 128 000 GB med storage. Bara för 8 000 på MediaMarkt. iPhone. Jultoppdel. Här har vi det. Ja! Good evening. And you won't just be gone. And so this is Christmas. I hope you have fun. The near and the dear ones. The old and the young. Hi. Varför spelar ni den här fina låten i såna här kläder? Nu ska vi fixa det här. Let's go.
I'm against animal cruelty. I'm against slavery. Like, I'm against being too tired that they don't want to make this, so I made it for him. Yes, I was part of this movie, and I was a very particular character. Hej, vi heter Anton och jag är med i Gjorde den här filmen.